Börja filma nu. Nu filmar vi. Ska vi berätta för tittarna vad som händer? Mm, jag Sofie sitter här. Ska du? Ja, men på den här vagn, ni vet. Okej. Okay. Okay. Ska jag visa nu? Ser ni bödar? Okej. Okay. Ja. Hej då, Sofie! Fast man, alltså, det blir ju mer kul om man så här, skickar snett så de åker in i någonting. Här finns saker. God morgon. De här brukar jag klättra när jag var liten. De här. Typ. Äpplarrör. Altan finns också här. Hilla 16. Sofie sitter och juckar mot en ram. Och något annat. Vi kör igen. Ja. De är tillbaka då. Okej. Okay. Så måste man få sats. Det måste vara så här. Nej. Nice. Ska jag bädda? Ja. Fast det där var ju fett rakt. Jag är för skillad. Va? Kolla, såna här ska man inte låta Sofie köpa, för hon kommer bara köra ut dem i fittan. Var ska vi nu då? Sätta filmarna. Jag får inte filma längre. Har du sparat? Är den filmar fortfarande?